också. Förra året var det med halva. Ja, det känns ju helt galet bra faktiskt. Så att, det är lugnt ikväll. Det blir det. Nej, jag skulle inte tro det va. Men eller så extra eftersom du inte fick vara med på riktigt förra gången när det begav sig 1999. Liksom, att man kommer att ta i Jag har fått ett par sms av ett par gamla landslagskollegor som hävdade att jag inte var med på riktigt. Men jag vill ju tala om för dem som för er att jag har en medalj hemma och jag får en till nu. Så att, jag har två. Det var ju du som sa till mig innan att du inte var med på riktigt. Förra gången. Ja, precis. Ja, men jag har ändå två medaljer. Så tala om för Kim, tala om för Micke, tala om för Tobbe, tala om för Petter. Två har jag hemma nu. Två. Bara så ni vet det.